De första två, försök ha dem något lugnare tempo de två första. Kom upp och bara fortsätt, tänk inte så mycket på det. Bättre. Först. Lugn och invänta, lugn och invänta utan att tappa benen. Bra. Lugn och invänta här också. Bra. Glöm inte att ge efter lite över hindret också. Rätta galoppen. Så ja. Eller något, jag skulle. Jag skulle ha sista. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. Bra. Det gör inget, vi får inte ta på.